vår första anhalt. Här tar vi in vattnet. 150 kubik ungefär i timmen. Som vi kör in först i mikrosilar som tar bort de stora partiklarna. Och sen kör vi upp det till våra tvåvattenverk där vi kör in ett dynasandfilter. Och där pH-justerar vi vattnet. Jag gör upp pH lite för innan vi fäller med pax som gör vattnet surt så vi får ett bra fällning. Så går det renas i dynasandfilterna innan det går upp till det gamla vattenverket. Filtersalen där med våra snabbfilter, den sista finputsning på vattnet. Det tar bort lite slutlig turbiditet på vattnet där innan vi släpper ut båsen. Och spär på grundvattnet. Sen tar det ungefär 20-25 dagar innan det kommer ner till grundvattenbrunnarna där vi tar upp det och kör ut det till dricksvattenstationen och pumpar ut det till nätet. Och där pH-justerar vi bara vattnet en sista gång. Hopp, här ser ni våra infiltrationsbassänger. Vi tar upp ungefär som jag sa, 500 kubik i timmen så det blir 4,7 miljoner kubik kör vi upp förra året ungefär och släppte ut de här bassängerna. Och den mängd vi körde på stan är 5,5 miljoner kubik ungefär. Så vi har ungefär 900 000 kubik rent grundvatten. Så vi spär på grundvatten så att vi släpper ut här. Vatten, tops, plast, allt papper som inte är toapapper som vi kör ut i trumsilar som sedan går till värmeverk för eldning. Sen fortsätter vattnet in och tillsätter vi en kemikalie för att fälla ut de stora partiklarna ur vattnet med fosfor bland annat.
Sedan så går det in i nästa bassängsteg där mikrobiologin tar över. Bakterier och sånt som äter. Och det slam som finns kvar. Och sedan rinner vidare mellan sedimenteringsbassänger där de nya flockarna med slam sedimenterar ner till botten som vi sedan pumpar åter i en egen process med kväverening för att bli renare ut. Det tillsätter även sprit för att hjälpa bakterierna. Sedan så rinner vattnet vidare till en efterpolering för att sedan rinna ut i mörker. När vi producerar, där rötar vi biogasen som vi får ut, eldar vi upp värmen i anläggningen med. För att slammet sedan centrifugeras och kör ut och sluttäcker mosserutstippen med.